på er och välkomna till en lite mer annorlunda vlogg. Jag brukar vanligtvis filma direkt från att jag vaknar till att jag går och lägger mig. Men nu är faktiskt klockan 12:30. Men det är faktiskt så här att den här videon blir alltså typ en 2 dagars vlogg-ish. För att imorgon så ska vi åka på spa, som jag tänkte nu kunde få hänga med på. Men nu idag så är det en liten fixardag. Jag har mycket jobb att göra. Och vi ska sätta upp tavlor. För att den här videon är i samarbete med Bästa Decennio. Jag har samarbetat med dem flera gånger. Och jag är så nöjd med mina tavlor och posters som jag har från dem. Exempelvis de i vårt vardagsrum är därifrån. Och när jag bodde hemma hade jag tavlor från dem, posters och sådär. Och nu är det dags att sätta upp något här i köket, för att vi har en så himla stor vit vägg här som är så tråkig. Så att jag har beställt hem en stor tavelvägg med hjälp av detta samarbetet med Decennio. Och jag är så taggad, för att alltså, det här kommer bli så bra. Men det kommer ta väldigt lång tid, så att vi ska sätta igång nu på en gång. Vi har varit på lägenhetsvisning nu innan, så därför har jag inte filmat någonting. Men det är den här tavelväggen som vi ska upp, ha upp på den här vägen. Det är 6 tavlor, så det ska bli väldigt intressant. Är du redo, Carl? Jag är redo. Du är redo. Alltså det är lite avancerat hur vi ska få till det här, men vi kör lite på måfå, det är inte hela världen. För att alltså det känns ändå som att det är lite trendigt nu med alltså så här tavlor, att de inte behöver vara så här, hur säger man? Geometriskt, symmetriskt, vad heter det? Symmetriskt. Ja. Man kan bara sätta upp dem lite hejvilt. Vilket jag gillar. Och givetvis så har jag en rabattkod om det är så att ni är intresserade av att skaffa hem några posters. Nu ska vi se så att jag säger rätt. För att det är så att Decennio har en helgkampanj som är på 25%. Men med min kod så kommer ni få 10% extra rabatt. Och koden är 10LISA. Och denna koden är giltig från och med den 6 till 9 mars. Men det gäller inte på ramar, handpicked eller personliga posters. Och i beskrivningen så lägger jag en länk till Decennio. Så det är skitbra. Så jag tänker att nu så ska vi ta och kika på tavlorna. Jag har faktiskt inte gjort det än. Jag har sparat till den här videon så att vi kollar på det tillsammans. Så vi kör igång. En ram är fel, så jag har bett dem skicka mig rätt ram, för den här skulle egentligen vara i guld, men det är samma mått i alla fall, så vi kommer använda den nu för att kunna mäta nu när vi ska spika och sådär. Men det är en 40x50 ram, den ska egentligen vara i guld, men nu är den ljus trä, men det löser sig. Sen så har vi en 21x30 guldram, en svart 30x40 och en till svart 30x40. Och sen har vi en guld 50x70 och en svart 50x70. Sen så har vi en sån här, jag kommer inte riktigt ihåg vad sån här heter. Men man sätter den i ramen, ja ni vet vad det här är. Och sen har vi då postersarna. Så vi har en 50x70 som kommer vara liggandes. Och den har, vad är det för frukt? Granatäpple va? Eller vad? Nej, jag vet faktiskt inte. Men den är sig som, jag vet inte. Nej, men den i alla fall. Det var ju de posterna som var redan på den tavelväggen. Men den tavelväggen hade svarta ramar och träramar. Men jag valde svart och guld. Här har vi en paj. Vi har en sån här 30x40. Grönsaker. Lite mindre, 30x40 tror jag att det är. Sen så har vi den här. Sen sist den här lilla 21x30 tror jag. Thank you.
alltså jag är verkligen så sjukt nöjd. Alltså jag tyckte verkligen att det blev så bra och skitfint med att blanda guld och svarta ramar. För att det liksom passade så himla bra med de svarta detaljerna och de gulddetaljerna på bordet. Jag har nu spelat in ett Insta-story-samarbete. Jag är precis klar helt enkelt. Men det är lite kaos här nu. Så jag måste plocka i ordning det här. Och sen så har jag, nu ska vi se, alltså det är så mycket jag måste göra idag. Det här paketet som ligger där, det måste jag lämna in och skicka iväg. Ska jag kolla, jag har ju min bullet journal. Ska se vad det står där. Jo, jag har varit på lägenhetsvisning idag. Nu ska vi se. Kan bocka av att jag har filmat det här Insta-story-samarbetet. Sen så måste jag redigera min helgvlogg som jag... Ja, den kommer ni se innan den här videon. Sen så måste jag då skicka det här paketet och sen så har jag ett annat paket att hämta ut. Men det paketet är inte så brådskande att hämta ut för man har ju typ så här 12 dagar på sig. Så att det är lite viktigare att redigera klart vloggen och skicka det paketet, för det måste jag få iväg. För att imorgon så åker vi till Ystad Saltsjöbad. Så då, ja, jag har lite saker jag måste få upp. Och grejen att med den här videon så ska jag släppa den typ imorgon eller ikväll. Det beror på hur snabbt jag blir klar. Och sen så ikväll så måste vi även åka och lämna Alfons hos Karls föräldrar. Och sen så jag hade Karl en fotbollsmatch på tv som han skulle kolla på. Lite att göra helt enkelt. Jag har varit väldigt, väldigt stressad idag. Alltså på gränsen till alltså, gråtanfall nästan. Alltså, jag klarar inte av den här stressen alltså. Stressen gör verkligen att jag blir på så fruktansvärt dåligt humör. Jag liksom känner mig gråtfärdig, jag känner mig nästan på väg att typ bryta ut av ilska typ. För att jag är så stressad och jag har så mycket jag måste få ihop. Eller få gjort liksom. Kan ni relatera eller? Men det känns skönt nu att klockan är 4 och jag har fått filmat den där Insta-storyn. Men nu måste jag gå iväg och lämna in det paketet tror jag. Jag gör det nog det före jag sätter mig ner och redigerar tror jag. Och nu var det avklarat också. Jag har kvitto för det. Alltså jag förstår inte så här, för att imorgon så ska vi åka till Ystad Saltsjöbad. Och det fick jag i julklapp av Karl. Alltså hur sjutton ska jag kunna slappna av när jag har varit så stressad idag? Alltså det är liksom löjligt hur stressad jag har varit. Eller snarare är. För att dagen är inte slut än och jag har fortfarande saker att göra. Men nu har jag i alla fall skickat det paketet. Då kan vi ta och kryssa av det på min lista här. Jag hade ett paket att hämta ut. Men det är på ett annat utlämningsställe som jag måste ta bilen till. Så att jag känner att jag pallar inte göra det nu idag. Jag kommer inte hinna det. Så jag stryker det och flyttar fram det. Jag har ju trots allt 12 dagar på mig. Och sen så när vi kommer tillbaka från Ystad så ska jag sätta igång och filma bullet journal planering för mars månad. Karl är iväg då under den helgen så då hinner jag rejält filma och redigera så att jag får upp det i slutet av månaden. Ja. Den här är mitt liv. Min älskade bullet journal. Nachotallrik, mitt nya kall i livet. Med ost på. Alltså, uff vad gott. Are you excited? I'm so excited. You're so excited. Nu kommer jag dippa som du blev så triggad över att jag gjorde. Ja, det är inte okej. Det är okej. Okay. Tänk nu om jag inte skulle vilja men ha... Men du vill ju ha alla tre. Ja, men nu får jag tänka att vi sänker om vi ska sitta här i 5 personer. Men hur har du gjort det? Så här, kolla, filma detta. Så är det någon som inte gillar den där såsen. Men gillar det där. Och så ser det ut sådär. Men jag anpassar mig beroende på sällskap. Nej, då får man... Du kan ju aldrig veta det. Fast nu vet jag ju. Med dig. För du är allätare. Jag har ju sett alla fantastiska... God morgon och välkommen till en ny dag i den här vloggen. Jag har precis kommit ut ur duschen. Vart väldigt skönt att få tvätta mitt hår. Alltså dock, mina extensions, de har ju vuxit ner så himla långt nu. Men jag ska fixa dem den 27. Så
Det ska bli så skönt. Men det jag gör just nu, det är att jag ska kolla igenom min video som jag ska publicera nu innan vi åker. Och jag ska fixa thumbnail till den, är tanken. Så, I better get started. Helgen, och vi ska göra lite roliga saker, så jag tänkte att ni kunde få hänga med på det. För att jag kommer hänga med... Så där, jag har nu fixat klart mig och jag vet inte vad klockan är. 5 eller vad är den? Runt 11:30 är klockan. Ja, jag vet inte faktiskt. Ja, 20:12 någonting. Har slängt på mig kläder och har packat både för mig och vi har packat för Alfons. Alfons är i sin bur nu och nu ska vi helt enkelt ta och åka. Så vi ska först till Karls föräldrar för att lämna Alfons. Sen ska vi fixa något att äta. Max, typ. Och sen så... ber vi oss till Ystad. Här har vi min outfit. Vi har, den här är från Nelly. Den är typ lite luddig, typ, nästan typ som en handduk känns som. Ett par jeans från Nelly. New Balance skor. Trenchcoat från Naked. Och en väska från Nelly. Mitt första stopp är att jag bara ska in här och alltså, hämta ett paket. För att nu när jag inte har extensions längre på mina fransar så behöver jag en mascara. Så då beställer jag mig en mascara. Så nu ska jag bara snabbt inhämta den. Vilken tur då att jag inte jobbar inom. Men nu har du lärt mig, nu behöver du inte säga pansarvagn. Du kan säga stridsvagn. Stopp 2. Lämna av Alfons. Ja, nu syns jag inte ens. Alfons. Hej. Alltså han är... gigantisk. Nej, han är bara stor. Hej, Niken. Så där stod han inte djupast. Nej, duktig på han. Ja, men han har ju gult uppe på... Ja, det säger vi. Tack. Säger du? Att man kan bli så glad om man. Sådär, vi har anlänt. För er tog det bara några sekunder, för oss tog det 2,5 timmar. Och alltså det har varit så himla oklart väder. Det har varit hur mycket sol som helst, sen har det spöregnat och skit, och nu regnar det just nu. Ska vi vänta lite tills det slutar? Det lär jag göra snart. Wow. Wow. Det var gulligt. Nu tar sig skorna här. Kan vara bra. Vi ska lätt vara i havet. Nej, det hoppas jag inte. Oj. Wow, absolut. Stopp ju. Kolla här. Ja, men man kunde gå bara raka vägen med dem till... vad heter det? Vad heter det? Toalett? Nej, vad gulligt det. Är det två olika rum eller? Ja. Ja, det är det. Klockan är nu 16:20 och vi har precis varit vid alltså spat och bokat in våran massage och den blir inte förrän imorgon. Tidigt imorgon. För jag menar, alltså det blev någonting fel när vi bokade den, så att vi fick aldrig något mail om att liksom välja vilken tid. Så nu fick vi ta det som fanns kvar och det enda som fanns att vi gör samtidigt var, vad var det? 9:15? Ja. Ja, men det är inte hela världen. Det är bara bra att vakna tidigt. Så det som händer nu är helt enkelt att chilla lite. Jag är väldigt trött efter bilresan. Och sen så är det då middag 17:30. Och då är det en trerätters middag. Spännande. Alltså vet man inte vad man får eller? Eller får man välja där kanske? Aha, okej. Okay. Jag fattar. Alltså inredningen är ju hur gullig som helst. Detta är riktigt så här typ båt... tema typ. Det tycker jag är gulligt. Ja, och sen så efter det så skrev vi väl till spot helt enkelt. Vi såg att det fanns lite så här varma pooler utomhus och sådär. Så fun! Nu är det dags för mat. Gissa vem som är taggad? Jag är så hungrig nu alltså. Så det ska bli spännande att se vad de har. Och jag har på mig min jumpsuit från min kollektion med Naked. Hur fin? Jag vet inte om det syns så bra nu.
Det är ju lite mörkt. Här har vi den. Wow. Och sen väska. Nu har vi haft middagen. Mm. Vad tycker du? 1-5? 4. 2,5-3. Nej, 3. Får det. 3. Ja. Och nu, alltså titta på oss. Det här är det sjukaste. Alltså jag har aldrig varit på spa innan. Nej, och det här känns så weird. Men nu ska vi ta till spat. Ska bubbla lite. Ska vi bubbla? Ja, vi ska bubbla. Alltså jag är så rörd i mina ögon. Alltså det är helt sjukt. Sen så gör ju kloret sitt också. Jag får så himla röda ögon med klor. Men alltså jag har haft röda ögon. Alltså hela dagen. Jag vet inte vad det beror på. Klockan är fan nu 9:10. Vi går tillbaka till rummet för en liten stund sen. Och har duschat av oss allt klor. För vi har ju varit på spat i... jag vet inte, två timmar. Och det var faktiskt väldigt nice. Dock var det otroligt mycket folk. Alltså det var sjukt mycket folk. Och vi kommer ju vara här imorgon också. Så att jag tror att det kommer nog bli mer nice imorgon. För nu blev det lite så här tränga sig typ med pooler. Överlag så var det faktiskt väldigt nice. Och det var, fanns det så här olika pooler och bastu och kallbad och utepooler. De var faktiskt väldigt nice. De gillade jag. Och så fanns det en större pool inomhus. Men det som händer nu i alla fall är att vi ska ta det lugnt. Kanske typ kolla på Farmen. Eller något sånt där. Alltså jag kunde inte riktigt filma så mycket just för att det var så mycket folk. Och alltså det är typ också lite så här. Man blir lite obekväm typ när man blir igenkänd på såna här ställen. För att jag vet inte, jag känner mig så himla exposed när jag liksom är i en bikini liksom. Så sitter liksom folk och kollar på mig. Det är inget fel med att folk känner mig. Det tycker jag är kul. Men liksom att folk stirrar. Då blir man ju obekväm. Så. Men det får man ju. Ja, det är inget, det får vara liksom. Så jag hoppas på imorgon att det inte är så mycket folk. Jag känner här inne att jag utvecklas som person väldigt mycket. Och jag känner att jag kanske har varit lite tillbakadragen tidigare i livet. Men nej, den vill jag ha. Jag har börjat med sockerlagen till papiret. Så det är igång. Klockan är 11:25 och det är dags för oss att åka hem. Vad får vistelsen? Vad tycker du? I rating? Ja. 1-5? Ja, eller något. Jag vet inte, det här är första gången jag gör något sånt här så jag kan inte riktigt jämföra men med någonting. Nej, men vad tycker du om vistelsen? Nej, men det var trevligt. Ja. Mysigt. Ja. Det var värt pengar. Ja, jag håller med. Jag behöver inte säga något mer. Men nu så ska vi helt enkelt ta och be oss hemåt. Känns skönt att
äntligen vara hemma igen. Men vi, alltså vi är helt slut. Mm. Riktigt trötta är vi. Och vi drog oss direkt till soffan för att nu ska vi kolla på lite program. Vi har så mycket att kolla på. Så det ska vi ta och göra. Men jag måste bara visa. För att jag fick ett pressutskick. Förresten, alltså mitt hår. Jag har massa olja här. Det ser ut som att mitt hår är blött. Eller fett. Men det är olja från massagen. Jag ska visa er. Jag fick nämligen ett pressutskick. Jag fick faktiskt dubbelt. Jag vet inte om det blev något fel, men jag fick i alla fall dubbelt upp. Jag klagar inte, för att det är från ett av mina absoluta favoritsminkmärken, NYX Professional Makeup. Tada! Jag har redan plockat bort plasten från produkterna. Men jag ska ta och visa er. Och detta är en face primer. Och den är liksom lite glansig. Och jag har varit ute efter en ny primer, så jag är skittaggad på att testa de här. Så det verkar som att de är olika färger. Detta är Sandy Glow, Moonbeam och Rose Quartz, kanske man säger. Sen så har vi tre stycken borstar. Här har vi dem. Alltså den här. Vad sjutton ska man ha den här till? Alltså det är den sjukaste borsten jag någonsin har sett. Men oj så mjuk är den med. Och så har vi den och den också. Och detta är ett finishing powder. I light fick jag. Och i medium. Och sen till sist har vi illuminating powder. Och jag har varit sugen på att skaffa mig ett illuminating powder. Jag kan inte ens prata. Detta är i moon glow. Vi har i golden hour. Och daytime halo. Ja, ska bli så kul att testa det här. Så tusen, tusen tack för att jag fick detta. Nu ska vi gå och sova. Vi har legat i soffan och kollat på massa program hela kvällen. Men innan jag avslutar så vill jag bara påminna om min kod då för decennium. Om det är så att ni är intresserade av att klicka hem någon poster eller sådär. Och det är då 10Lisa som ger 10% extra på decenniums helgkampanj som är på 25%. Alltså 10% extra. Och den är giltig från den 6 till 9 mars. Men det gäller inte på ramar, handpicked eller personliga posters. Men jag hoppas verkligen att ni tyckte det var kul att hänga med på den här vloggen. Så får jag helt enkelt ha det så jättebra. Tills vi hörs nästa gång.